Tuh, kitty Niko. Niko, shay. Hey. Shay. Yeah, bro. Shay. Bro, baby. Ramot. Tequila. No, dude, tequila. Yo. From. I put it. Bro, baby. Bro, baby. Yo. Bro, baby. Sakta. Bro, baby. Dukti Niko. Dukti Niko. Niko. Waduh, si Niko. Come here, Niko. No. Come here. From. Bro. Bro, Niko. Bro, Niko. Vi har en som halkat efter. Sakta. Milo har halkat efter lite. Niko. Stopp. Nu tycker du är tuff, va? Nej. Jag skulle ha ropat till när jag körde om. Jag ber om ursäkt. Det gick ju bra ändå. Ingen ramla, ingen gjorde sig illa. Så ingen fara.
Ingen ramlade och ingen gjorde sig illa, så ingen fara. Ja, jag är lite ovan. Det var så ovant att cykla bara från början också. Så jag, men det är nu. Vi får in lite smitt. Oj, Niko. Ja, din cykel. Ja, kör du. Ja, duktig. Och så framåt. Gå. Niko. Fram. Och så kör. Kör. Bra. Nej, framåt. Bra, Niko. Duktig kille. Duktig bubbe. Duktig kille. Vilken duktig kille. Oj. Niko är så duktig. Så kör vi. Bra. Bra. Kanten. Här kanten. Niko, höger. Skitcykel. Bra, Niko. Duktig. Sakta. Bra. Niko, stanna. Och kör. Kör. Framåt. Bra. Framåt. Bra, Niko.
bra, Niko. Så duktig. Så duktig. Jo. Så duktig. Bra bubbi. Bra bubbi. Jättebra bubbi. Duktig Niko. Duktig Niko. Jag är framåt. Bra. Bra. Duktig. Jättebra. Jättebra. Bra, Niko. Jag är framåt. Bra. Fan. Du är duktig. Så kör vi. Jo! Bra!
Nej, framåt. Ja. Framåt. Bra, Niko. Bra, Niko. Bra, Niko. Heja, Niko, heja, heja. Bra. Oh, Jesus. Duktig, Niko. Sakta. Oh, jeez. Jag är så duktig. Så kör vi. Kör. Bra. Ja! Hej, Niko! Ja! Ui! Bra! Jävla cykel! Kom igen, Niko! Bra, Niko. Heja, heja. Kör, kör, kör. Kör, kör, kör. Ja, kör, kör, kör. Nej, fram. Bra. Bra, Niko. Oh, Jesus. Bra, Niko, bra. Hej, Niko, hej. Nej. Duktig, Niko.
Är du duktig? Så duktig! Ja! Så duktig! Ja! Så duktig! App, app! Framåt! Bra! Bra! Så duktig! Ja! Jo, Niko, jo, bro. Abab, ramot, bro, Niko, bro, Niko. Zucukti, zucukti, jo. Heja Niko, heja! Framåt! Ja. Framåt. Bra. Bra, Niko. Är så duktig. Ja. Hej, hej, hej. Öst framåt. Bra. Sakta. Stanna. Nej, Niko. Åja. Så.
Så kör vi. Kör. Bra, Niko. Ups. Så duktig, Niko. Heja, Niko, heja. Kom igen, Niko. Ja, kom igen. Heja, baby, heja, heja. Heja, heja. Bra. Bra, Niko. Du är duktig, ja. Heja, heja. Heja, heja. Bra. Bra. Heja, heja. Niko, kanten här. Kanten här. Nick. Nick, kanten här. Niko, kanten här. Kanten. Nick. Kanten. Och kör. Ursäkta. Nej, jag är sist. Vi är en liten grupp bara, så jag är sist. Ja, men det var det jag tänkte, liksom, att ni var för många som kom. Ja. Kom, Niko. Vi ska framåt. Kom. Niko, hjälp till lite. Kom. Häråt. Vänta. Och kör. Kör. Kör, kör, kör. Hej. Framåt. Ja. Kör, kör, kör. Ja. Heja, heja, heja. Bra. Bra. Kom igen. Jo. Bra. Heja, heja, heja. Bra, Niko. Bra, Niko. Heja, heja. Heja, heja. Du är duktig. Du är duktig. Kom igen, Niko. Kom igen, Niko. Bra. Jättebra. Vad du är duktig. Ja, vad du är duktig. Saka. Oh, Jesus. Det går bra. Jag fick bara stanna och skruva fast bakdäcket. Så fick jag ju gå förbi korgen. Det är inte bara låtsade bakdäck.
Ja, men den lät ju så var tvungen att kolla. Niko, vänta. Vänta. Och kör. Kör. Bra. Bra. Bra, Niko. Sakta. Sakta. Bra. Bra, Niko. Bra, Niko. Heja, Niko, heja. Så duktig. Bra, Niko, heja, heja. Bra, Niko. Bra. Så. Heja, Niko, heja. Du är så duktig. Du är så duktig, ja. Så duktig, Niko. Så duktig. Heja, Niko, heja. Hej, Niko. Bra, bubbi, bra. Ja. Du är så duktig. Du är så duktig. Bra, bubbe. Heja, heja. Sakta. Sakta. Bra, Niko. Sakta. Andra sidan. Niko, kanten här. Du har inte ramlat, va? Nej, vad bra. Ja, det är samma här. Framåt. Epp, epp, epp. Framåt. Bra. Bra. Heja, heja. Bra. Heja, heja. Yes.
Bra, Niko. Bra, Niko. Tata. Duktig, Niko. Aj, aj. Framåt. Bra. Ja. Jättebra. Snart klar, Niko. Heja, heja. Ja, duktig. Du är så duktig. Ja, du är så duktig. Sakta. Så duktig. Ja. Sakta. Bra. Bra, Niko. Smart. Sakta. Du är duktig.